Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg. Från springspåret kommer 6 Sweden Lee, längre utifrån 7 Easy Copy. Braila för 4 Wingate Ellen som galopperar galoppen för 5 Mayflower AF. 6 Easy Copy i ledningen, 7 Easy Copy i ryggledaren, leder gör 6 Sweden Lee som tredje häst, nummer 1 Miss Fitz Trotter. Det är bakom nummer 8 Elka FB. Diskvalificerad nummer 4 Wingate Ellen, Henriette Larsson. Galopp även för nummer 9 Emma Mera som först häst i andra spår, nummer 9 Queen Lamint. Andra utvändigt för 3 Nipomo som då avancerar via tredje spår. Som tredje häst i andra spår strax nummer 11 Power Vacation och Peter Untersteiner 500 meter en 18,0 med 6 Sweden Lee i ledningen. Får ni Nipomo på utsidan och Johan Untersteiner är på väg till ledningen med Nipomo när vi har 1400 meter kvar till mål. Andra ut för 11 Power Vacation. Som första häst i andra spår återförvinner vi i 12 Queen Lamint och Carl Johan Jeppsson. Johan Untersteiner i ledningen med 3 Nipomo. I ryggpledan Kevin Oskarsson 6 Sweden Lee, tredje invändigt för 7 Easy Copy Thomas Urberg. Som fjärde häst på inne spår 1 Miss Fitz Trotter Malin Asklund 1000 meter 1:17,0. Som första häst i andra spår 12 Queen Lamint, andra utvändigt 11 Power Vacation, tredje utvändigt 10 och Sanna Starline. Som femte häst på innerspår nummer 8 Elka FB. Lucka till nummer 9 Emma Mera. Då är Untersteiner senior på väg framåt via tredje spår med 11 Power Vacation samtidigt som 3 Nipomo strax passerar 1500 meter, passerar 1500 meter på en 17,3. Med i angreppet också nummer 10 och Sanna Starline. Tre hästar med bra fart under hovarna som är trionder framme med 500 meter kvar till mål. Nipomo nummer 3 i ledningen. På utsidan nummer 11 Power Vacation. Där bakom finns nummer 10 Sanna Hornline. Tre Nipomo på utsidan i identlig närkamp nu. Nummer 11 Power Vacation. Som fjärde sitter vi 7 Easy Copy och Thomas Urberg med det Untersteiner. Junior och senior där framme i täten. 3 Nipomo. På utsidan nummer 11 Power Vacation som har ett grepp i andra spår. Nummer 11 Power Vacation har kopplat greppet på 3 Nipomo. Mellan nästa försöker nummer 10 Sanna Starline och nummer 7 Easy Copy. Men det är Peter Untersteiner som tar årets första seger på HB med Power Vacation. Då har vi resultat lopp 3.
Här är segrare nummer 11, Power Vacation, Peter Untersteiner. Två nummer 10, Osanna Starline, Stefan Persson. Trea nummer 3, Nipomo, Johan Untersteiner. Preliminär segertid 17:06. Power Vacation som är uppfödd av Roger Svensson i Lyckeby. Det är R. Svensson Måleri och Bostadsrenhållning skulle jag gissa på som äger hästen, som tar karriärens andra seger i den femte starten. Och för oss som var med då vet ju att Tobina Passione var en sån där god häst som gjorde tuffa lopp i regi Svanstedt på slutet. Kommer du ihåg mamman här, Tobina Passione? Ja, och jag hade henne ju och hon var ju en bra häst. Slog hon dig i loppen? Ja, jag har nog faktiskt en tavla häng hemma när jag vinner en bronsfinal här på Åby som hon är tvåa. Så det kommer jag ihåg att jag har. Den här pollen då, Junior, Power Vacation? Jo, hon är ju lilla syster till Pastor Power som jag har också. Det är fina hästar båda två. Vad är det hästen har? Ja, hon gör det rätt så enkelt för sig. Jag har haft lite problem under resan. Men nu börjar bitarna falla på plats och hon var ju fin här. Hon vann ett lopp för Ingves här för 2-3 månader sedan också. Så ja, hon har ju en intressant säsong framför sig. Det säger du? Absolut. Är det lite extra härligt att koppla grepp på Johan i ett så tidigt skede också som det såg ut som? Hur upplevde du det? Jo, det gör ju inte ont. Det gör det inte för att jag hade trump på hand kände jag i sista sväng. Du, siffrorna är ju nere på noll nu. Hur jobbigt mentalt är det? Ja, det var ju gott att jag spräckte nollan igår och vann lopp. Ibland är det tjurigt där i januari när man inte vinner lopp till att börja med. Ja, visst var det så förra året här att du inte vann på en månad nästan, va? Det var nog så, ja. Så det är skönt att jag spräckte nollan. Är du på semester nästa vecka? Ja. Vart? Var och hur? Guadeloupe i Karibien. Är du en människa som ligger i solstolen eller är du en utforskare i någon slags djungel? Nej, jag behöver inte undersöka så mycket. Jag ska ta igen mig och läsa och ha det skönt. Låter trevligt. När åker du? På tisdag. Hur länge blir du borta? 10 dagar. Får du ha en skön semester om vi inte syns igen? Tack för det. Grattis säger vi till Peter Untersteiner som vinner med Power Vacation.